Idag blir det nudelsallad. En riktigt fräsch, kall nudelsallad som passar perfekt så här i skolavslutningstider och under sommaren under varma, heta dagar. Jag börjar med att koka nudlarna och ska kyla ner dem sen. Glasnudlar går ju jättefort att koka. Koka upp vatten, lägg ner nudlarna. Låt dem dra precis enligt anvisning på förpackningen. Och sen ett bra knep det är att klippa ner dem här innan man blandar ner dem i salladen. Annars kan det bli lite svårätet och servera dem på buffé så vill man inte ha långa spagettis här som ligger som hamnar på buffébordet. Så vi klipper dem lite innan vi börjar blanda själva salladen. Har vi kalla nudlar och nu ska vi fylla på den här salladen med lite morot, sticklök, gurka, färsk ananas och så kommer lite spenat i. Men pricken över i är ju själva dressingen som vi baserar på fisksås, lite matolja, råsocker, grön chili, massa limesaft, vitlök. Ska vi mixa i thai-basilika, viktigt att det är thai-basilika, inte vanlig basilika, och koriander. Så vi ska mixa till en lite grön dressing som vi slår över sen. Då har vi färsk ananas som ska ner i salladen och liksom den syran och den sötman som finns i färsk frukt, framförallt mango och ananas, passar väldigt bra ihop med räkor och den dressingen som vi ska göra sen med mycket limejuice och så vidare. Så man får den här fruktigheten och den sötman som finns i frukten naturligt som binder ihop ingredienserna i salladen. Ja, dressingen är ju själva grejen i den här salladen och då har vi umami då från fisksåsen som är själva basen egentligen i dressingen. Men sen kommer den också vara ganska spicy. Vi ska ha i ganska rejält med chili. Vi vill ha ett bra punch av både socker, råsocker och så mycket limesyra. Och så kommer örterna blomma ut i den här salladen precis i slutet och vi kommer också behålla några örter hela som vi vänder ner så man verkligen får den här känslan av koriander och thai-basilika. Men dressingen, söt, syrlig, stark och fylld av umami och örtig. Bra tryck i dressingen. Det ska vara så. Det ska dra liksom i hela munnen när man äter det här. Viktiga här att den här dressingen kan du inte mixa i förväg. Som jag har syra ihop med örterna så kommer örterna bli bruna väldigt fort. Så gör det här ganska nära in på själva serveringen. Då var den färdig. Fantastiskt härlig kall glasnudelsallad med räkor och cashewnötter. Och se nu till att servera den här kall för det blir så mycket godare än om den står framme i solen och blir lite ljummen. Passar perfekt på alla sommarens luncher och middagar och bufféer. Vad ni än firar. Supergott. Fram med bubblet bara. Receptet hittar ni på köket.se. Tack.